I skuggan av mediebevakningen av Davis Cup-matchen i Malmö började bordtennis-SM på Idrottens hus i Helsingborg. En som tyckte det var kul att spela på hemmaplan var blott 13-åriga Alice Tolstoy. Det är jättekul för att man får ju ändå mycket publik i och med att det är hemma. Så att det är jätteroligt. Mm. Tillsammans med Arvid Sunnesson ställer hon upp i mixklassen för seniorer. Och de börjar med 2 segrar. Men är det inte svårt att möta vuxna spelare? Alltså man är ju nervös, men det är ändå samtidigt roligt. Man har ju allt att vinna. På tal om att vinna, vad har ett SM i Helsingborg för betydelse? Ja, det är klart stor PR för sporten här i Helsingborg och även för Helsingborgs stad att man har ett så stort mästerskap. Så det är viktigt att det händer något i stan. Jag hoppas att alla ska trivas här, att det ska bli bra idrott och hoppas att Helsingborgs publiken dyker upp också. Just nu är här ju nästan lika glest som i Baltiska hallen på läktarna, men vad hoppas du av lördag och söndag? Ja, det är alltid så om fredag på dagen. Det är ju jobbedag och det är skoldag. Nu hoppas vi ju att Geo Wallner och Jörgen Persson, Äpplet och alla som nu med drar folk här. Och ikväll vid invägningen så sjunger Sonja Aldén och det kanske drar hit en publik som inte annars hade kommit. Hur är det med intresset för bordtennis hos de yngre i stan? Rekord är ju en av Sveriges 3-4 största bordtennisklubbar. Vi har ju en enorm verksamhet i skolor och en av de största idrottsklubbar överhuvudtaget som finns i Helsingborg faktiskt. Återväxten är god, sen är det alltid väldigt svårt att bli en elitseriespelare i bordtennis för det kräver så enormt mycket träning. Men oerhört många ungdomar har vi och det är ju grunden i vår klubb, det är ungdomen. I sin tredje match mötte Alice och Arvid klubbkompisen Karina Jonsson och Marie Dahls Jimmy och Jakangas. Karina är jätteduktig. Hon har ju varit med i Mixer och vunnit nästan alla år, så de blev för svåra. Hur kändes det att spela matchen? Det var kul att vi tog poäng, men det var synd att vi förlorade. Jag tyckte vi spelade bra ändå. Hoppas du på några medaljer åt klubben? Jag såg att Janne Andersson hade tippat 5 medaljer. Det tror jag är för optimistiskt. Jag tippar 3 medaljer. Något guld? Nej, tror jag inte. Men jag får gärna ha fel.